Som de där snabba gitarristerna som är snabba som sådan, så behöver du en sån här elvisp som fungerar helst, och så ska du ha lite tejp och ta gärna bort tejpbiten från tejprullen så, och så sätter du fast baksidan av ett mjölkpaket, har jag tagit det, det är den streckkoden ni ser där, så tejpar du fast den på elvispen och vips så kan du börja spela fortare än sådan själv.